För att kunna må bra som den här mannen gör så behöver man ha kroppen, psyket, musiken, kärleken och det femte elementet, värme. När man väl har uthärdat värme, då är man master av sin egen mind. Psyket. Gallo pinto varje dag. Skippa riset och bara köra bönor och grönsaker. Vilket du kommer käka varje dag då. Samma shit varje gång. Bönor, ägg och grönsaker. Bönor, ägg, grönsaker. Bönor, ägg, grönsaker. Ja, men det är det jag säger. För att kunna leva det bästa livet måste man lida. Och det är värmen en av dem. Alltså nej. Arvid, man ger inte upp. Nej, men jag ger fan inte upp. Jag är fett hungrig. Ja. Fan, biffig av vits, man. Tack, man. Ja, nu lägger solen på igen. Alltså det är... Nej, jag ger upp, man. Värmen 1. Bleka svenska 0.